Jag ska vända mig nu till Victoria som ska skrapa Triss. Hur mår du? Gör det, mår bara. Härligt. Brukar du ha håruppsättningar när du ska vara fin? Ja, delvis. Ja, jag kör svansen. Den brukar vara ganska tacksam. Ja. Men nu fick jag en fin inspiration i alla fall. Du ska få välja en lott. Varsågod. Ja. Jag tar den här. Och varsågod att börja skrapa. Jag är så nyfiken. Det måste du vara också förstås. Ja, det är klart. Det här har vi väntat på. Vad gör du när du inte är här och skrapar fram pengar? Jag jobbar på båt som går mellan Trelleborg och Rostock i Tyskland. Oj. Det gäller att inte vara sjösjuk förstås. Eller, nej, jag tror som inte. Vad gör du på båten då? Jag är vikarie så jag jobbar vid hotellet och kafeterian. Lite så här. Där det behövs. Låter roligt. Ja. Och så kan man shoppa en del på båtarna också, eller hur? Nej, det är inte så mycket. Inte så mycket. Nej. Men kanske när man kommer i land i alla fall. Jag ska se, 2 på 2,5 miljon har du där. Och 2 på 1,5 miljon. Ja. Bara 1 på 100 000 än så länge, Victoria. Nu blev det 2. Ja. Och det avgörs på sista förstås. Ja. Nämen! Va? Ser du? 250 000, Victoria! Det är en 250 000. Jättemycket pengar. Vad kul. Stort grattis. Tack. Vad ska du göra nu då? Ja, utresa. Ensam eller tillsammans med några? Så långt har jag inte kommit. Nej, jag vet att det är många syskon. Många syskon, ja. Och att det finns en dröm att kunna bjuda alla. Ja. Och nu fick du en rejäl slant ut och resa för. Gud vad roligt. Och så här precis före jul också. Kan inte märks det lite av sjuka här. Stort grattis, Victoria. Tack så god jul på dig. Tack.